uppgift 9, Medina, eller Madina har 80 kronor i timlön. Hennes lön ska höjas med 5%. Vad blir Madinas nya timlön? Så har vi. Det finns två sätt att ni kan göra på den här. Så har ni 80%. Det är gammalt lärde. Eller gammal lön. Lär ser vi. Gammal lön. Är 80 kronor. Okej, den skulle höjas med 5%, så har vi 80. Det blir 0,05. Så har vi 80. Multiplicera med 5, det blir 400 egentligen det där. Men vi har två decimaler, så det är bara 4 kronor. Så vad blir Madinas nya timlön? Så har vi 80. Därmed 4. Så har vi 84 kronor. Det är en metod. En annan metod är att man kan göra så här. Har vi 100. Det höjas med 5%. Så har vi 105. Eller 1,05. Så för ny lön. Så har vi 80 multiplicerat med 1,05. Så om man kan, kanske det är lite svårare med den här. På grund av att ni måste multiplicera. Multiplicera med 80, så har vi 40. Med 80, så har vi två decimaler. Det är också 84 kronor. Ja.